Vill du köra mer än bara en bil? Vill du rulla med KHK? Råbergs Bil presenterar stolt Ford Focus KHK Limited Edition med titanium designpaket i pantersvart, spoilers bak, takräcke och under huven världens bästa motor. På din begäran så bjuder vi på KHK-dekaler och ett exklusivt klubbmärke med serienummer. Kom ihåg, du kör aldrig ensam, för det är vi som är Råbergs Bil.